september blev det klart att Dell EMC slås samman och idag sker faktiskt på riktigt. Och här har vi Stefan Alariksson, VD Dell EMC Sverige. Vad är det som händer idag? Ja, Äntligen händer det idag. I september som du nämnde så bildade ju Dell Technologies där det formellt var klart att Michael köpte ut EMC från börsen och införlivade alltihop i Dell Technologies. Men idag så händer ju det som vi har förberett och väntat på, nämligen att vi också lokalt i Sverige eh, går samman med Dell och EMC och bildar ett gemensamt bolag, en organisation som jobbar ut mot kunder och partners. Mm. Och tidigare när du var ansvarig för Dell, så hade du 250 personer i din organisation. Nu har du 400. Vad är den stora skillnaden? Ja, den stora skillnaden är att vi är allt fler. Vi har en större kritisk massa, fler kompetenser som vi kan inrymma i organisationen lokalt. Och, och framförallt betyder det också att vi kan möta våra kunder på ett bättre sätt. Tillsammans med partners, prata om IT inom hela ekosystemet. Från skrivbordet ner i datacentret mellan servrar och nätverk och lagring. Och att vi naturligtvis också kan få en, en bättre dialog om helheten och gå djupare ner med allt mer kompetens mm. lokalt. Eh, så hur kommer kunderna uppleva det här? Bra. Det, ja, okej. Vad bra att vi slår fast det. <laughs> ja, därför att eh, den organisation som vi har satt på plats idag, den eh, håller fast vid den princip som vi alltid haft på Dell och EMC. Att det finns en tydlighet i relation och egenskap mot kund. Det finns ett, ett kundteam, eh, där en person leder arbetet. Men att vi också säkerställer kontinuitet och eh, kompetens. Så att eh, kunder och partners kommer uppleva att i de kontaktytor man har, så känner man både igen ansikten och man kommer också hitta kompetens, som hjälper en med hela portföljen hos oss. Så mm. det finns ingen anledning till varken oro, eller att man inte har möjlighet att prata om de nya möjligheterna, som finns då med hela företagets portfölj. Yeah. Man brukar ju prata om att det finns en specifik kultur i ett bolag. Så vilken kultur finns det idag på Dell och EMC? Ja, men och det här är ju den stora dynamiken som ligger i. Hur fantastiskt det kan bli när man får hitta den mångfald som uppstår. Vi, vi har ju på båda företagen olika förutsättningar i affär vi gör. Dell är ju per definition ett företag med mycket transaktioner och EMC är ju förutsättningsvis inriktade på de större kunderna och större transaktioner. Och när vi slår ihop de här två kulturerna så får vi ju en fantastisk mix. Både i ålder och erfarenhet men också i hur vi arbetar. Och det här är ju varit ett av de Områden där vi tittat extra noga under hösten, förberett oss för bra blandning i kundteamen också. Mm. Med både erfarenhet och ungdomlig energi. Mm. Och se till att vi blandar det här på bästa möjliga sätt. Ja. Och ungdomarna, kommer de från EMC eller? Nej, ja, jag tror nog att vi har en eh, hyfsat yngre medelålder på Dell. Okay. Men det är ju tillsammans som det här blir riktigt bra. Mm. Och det märker vi också. Vi har ju redan under hösten jobbat tätt tillsammans. Eh, på olika sätt. Men nu blir det liksom på riktigt. När vi formellt också sätter upp de nya kundteamen. Mm. Och försäljningen via partners ligger ungefär på 70 av er omsättning. Hur kommer det se ut om ett par år tror du? Ja, den här siffran stiger ju allt jämt. Vi har ju inom Dell ökat vår andel mot kanalen väldigt kraftigt de senaste åren. Och så ser marknaden ut i Sverige. Och vi trivs ju fantastiskt bra med det. Det här är ju på det sättet då vi själva går också mot en portfölj som allt mer har sin tyngdpunkt i datacentret med tunga komplexa lösningar. Modell har ju inte en egen service eller konsultleveransorganisation. Vi är helt beroende av partnerskap för att bygga de kraftfulla installationer och lösningar som kunderna vill ha. Så det är ju en nödvändighet för oss och blir dessutom mycket roligare. Mm. Kommer ni att fira idag? Ja, vi firade i fredags avslutet på ett fantastiskt år. Och naturligtvis så kommer vi efterhand på olika sätt ha och teambuilding för alla olika teamen. Men det är klart att vi är extra glada idag, när det är första dagen tillsammans. Mm, bra, tack så mycket och lycka till. Mm, tack så mycket.